Ja, hejsan. Det här är ju så videologg nummer 2 i min nya serie och det är den 2 januari. Nytt och fräscht år 2011. Härligt. Jag står ju och spekulerar mycket nu på vad det är jag ska göra här framöver. Och det jag varit väldigt fascinerad här över, eller jag har tänkt på vad är det jag egentligen gillar av kläder eller som jag är inspirerad av. Och jag kommer ju alltid tillbaka till det här fantastiska med processen och det ofärdiga resultatet. Och jag har ju snackat lite runt omkring med folk omkring det här då. Och jag har kommit fram till, eller jag har fått berättat för mig att det är ju min tankegång är någon form för metatankegång. Alltså meta, det är ju när man har en teori som bygger på en annan teori, eller man undersöker några teorier i en form av andra teorier, kunde man väl säga då kanske. Och om man nu ska ta ett exempel, så står jag här nu med en gammal t-shirt här som jag så inte har gått i på den sista tiden eftersom jag inte går i köpta saker längre. Som var helt vriden och snedklippt. Och nu så har jag klippt upp den här då. Och då kan man ju se för exempel här på nederkanten att den var randig och den är helt sned på nederkanten. Men så gjorde jag det när jag klippte upp den här då, att jag försökte rätta upp på sömmarna. Här kan man för exempel se en armsöm som är totalt sned. Det går härifrån och ner helt krokigt. Det skulle vara någon armsöm. Men om man nu ska ha någon form för logik i det här, så borde jag ju inte rätta upp på sömmarna. Utan jag skulle nog kanske istället behålla det snedvridna och så sy upp något snedvridigt av det, så det blir det riktiga. Varför då det? Jo, för det har ju nu blivit väldigt uppslukad av det enda som konfektionen egentligen inte gör. Och det är ju halvfärdiga kläder. Allting som kommer från konfektionen som man köper är ju färdigt och snyggt och välputsat och ordentligt. När man så går till en skräddare så är det ju en rörig process man ska igenom för det man ska få någonting uppsytt. I alla fall om man vill uppfinna något nytt tillsammans med sin skräddare, och det vill man ju gärna. Och då så tänker jag att ofärdiga kläder, det måste ju vara grejer då. Lite snett och vridet har jag talat om för, men ofärdigt, det har jag en viss fascination för. Och varför ska man så betala för ofärdiga kläder? Ja, det har jag inte riktigt kommit fram till ännu. Men jag gillar själv att ha kläder på mig. Nej, jag gillar inte att ha kläder på mig som är ofärdiga. Men ofta så blir det så. Eftersom jag aldrig hinner så färdigt till mig själv, så har man någonting som, ja, det saknas en ficka och sådär lite konstigt. Men det är en viss charm i det också. Så jag tänkte jag ville prova nu. I alla fall börja med den här grejen här och se om jag kan inte sy ihop dåligt, men sy ihop så som det var fel till att börja med. Och så få det rätt på något sätt. Det blir en ny test, så får jag utveckla det här senare. I alla fall, imorgon är det måndag, första arbetsdagen på det nya året. Glädjer mig, det blir härligt. Vi ses snart igen. Hej då.